Kvällsmagasinet handlar ikväll om att sälja billigt. De här scenerna var från en butik i Dalsjöfors, någon mil utanför Borås, som säljer guld minst 40% billigare än konkurrenterna. Och den som säljer guld så billigt kan inte bara vänta sig gröna skogar. Det har Bengt Hedberg i Dalsjöfors fått erfara. Han har fått konkurrenterna emot sig, han har fått leverantörerna emot sig och i varje fall till att börja med också näringsfrihetsombudsmannen och Konsumentverket. Det finns många guldsmedsaffärer i Sverige, men det finns nog bara en med egen busshållplats. Det är Hedbergs guld och silver i Dalsjöfors, ett par mil utanför Borås. Bengt Hedberg är designer, fabrikschef, grossist och butikschef. Omsättningen i butiken har nästan 20-dubblats på lite mer än 5 år. Hans butik omsätter nu 6% av hela den svenska marknaden i guld och silver. Helt tidlös. Ja. Det är sådär som alltid modern i många hundra år. Jag är svag för sådana ringar. Jag är jätte svag för det. Ja, jag får be min man här på. Just det, vet du. Tusen sådana sätt kommer du säga. Så jag lägger undan. Jag gör en del av det. Lägger undan. Det gör du. Så fick han med sin man sedan. Det är rätta tagen. Ja, affärsidén det är att ta halva priset av vad kollegorna tar på de allra flesta varor. Kan det löna sig? Det gör det. Och vi är ju då, varför vi har kommit fram till den här affärsidén, det är att vi är en gammal fabrik sedan 1947. Och vi har levererat åt till Guldfynd, till Gia, till Hallbergs, till nästan alla andra grossister, postorderföretagen. Överhuvudtaget jag kan gå in i vilken butik som helst och säga, den har vi gjort, den har vi gjort, den har vi gjort, den har jag designat, den har vi gjort, den har jag designat, etc. Vi har ju en fabrik här inne också. Och då visar det sig då att de har oerhört stora påslag i mellanleden. Vi har ju alltså fabrik, vi har grossist, vi har detaljist och vi har konsument. Och vad man än gör som fabrik, så antingen tar grossisten det och stoppar ner förtjänsten i egen ficka. Sänker vi priset, då tar de och stoppar ner i egen ficka och låter aldrig gå vidare. Om någon enstaka grossist låter det gå vidare, så att detaljisten får in varan lite billigare, då säger guldsmedelsaffären, de allra flesta, nej, varför ska vi sälja det här så billigt? Fast, den stoppar vi in i egen ficka också. Så vad man än gör, så går det aldrig ut till konsumenten. Fråga varför ni handlar här. Det är billigt. Va? Det är billigt. Det är billigt. Ja. Hur mycket billigare? Halva pris än i stan. Har man tittat omkring andra affärer så blir det i alla fall 30-40% minst. Jag skulle köpa en ring till min pojk men det fanns inte här. Nej. Så blir det inget annat då? Nej, det blir något annat istället. Vi åkte till Kristinehamn. Från? Kristinehamn. Hur långt är det? Ja, cirka 24 mil. Och har du handlat för hur mycket? Ja, jag har inte handlat färdigt än, så det vet vi inte. Men hur mycket blir det? Ja, det är svårt att säga. Men det blir väl lite grann. Men konkurrenterna är inte lika nöjda med Hedberg. Idén är ju väldigt god och Bengt Hedberg är en mycket duktig affärsman. Vi vänder oss emot hans marknadsföringsmetoder, att han inte talar klarspråk till konsumenterna. Hur då? Han går ut och talar om att han har halva priset. Han jämför äpplen och päron. Det är inte identiska produkter och sådana saker. Men vi måste ju komma ihåg att de flesta konsumenterna, de tycker om att få köpupplevelser. De kräver service, bytesrätter och de vill ha garantier. Och alla människor kan inte ge sig iväg ut på landsbygden för att handla. Men den lilla guldsmeden mitt inne i stan som inte har egen tillverkning, som inte har sin affär här ute på landet, han kan inte jobba på dina villkor. Nej, nummer ett, det felet som alla guldsmedsaffärer gör, det är att de lägger sig alltså i centrumlägen med dyra hyror. Det måste de plocka ut på konsumenten. Men det måste man väl också ibland lägga sin affär där? För att... Nej. Varför skulle du ligga absolut i centrum? Men är det inte konsumenter som bara kan handla på sina raster? Och... Jo visst. Men felet är inte att de tar höga priser, för de gör vad de vill. Men om konsumenten bara vet om att det är att du betalar för luft i första hand. Utan felet är att de försöker stoppa alternativen. Du får, om du vill skaffa dig ovänner så har jag receptet. Sänk priser radikalt. Du får alla dina gamla vänner, alla dina gamla affärsbekanta. Du får myndigheterna mot dig.
Ovännerna finns inte minst i guldsmedsbranschens leverantörsförening som redan för 5 år sedan bad att få slippa Bengt Hedberg som medlem eftersom han inte gillar hans reklammetoder. Vid vårt telefonsamtal diskuterade vi om ditt fortsatta engagemang i föreningen. På grund av meningsskiljaktigheten angående principerna för marknadsföring bör du överväga om fortsatt deltagande i branschföreningen. Med vänlig hälsning, guldsmedsbranschens leverantörförening. Härom veckan fick också Bengt Hedberg tillbaka de pengar han betalt in till leverantörsföreningen utan närmare motivering och utan att han bett om det. Men i flera fall har hans kritiker fått rätt. Hedbergs reklammetoder har flera gånger fått underkänt av Konsumentverket. Hedberg har fått lova att i reklamen inte använda påståenden om att han håller halva priset eller ännu lägre än konkurrenterna om han inte kan bevisa det. Hedberg har också av KO förbjudits att använda formuleringar som diamantrea eller diamantsmycken till långt under halva priset. Att bryta mot det förbudet skulle kosta Hedberg 50 000 kronor har KO beslutat. Hans aggressiva marknadsföring är också ett skäl till att många grossister vägrar leverera varor till honom. I alla fall har man skyllt på det. Hedberg har hittills kunnat motverka leveransvägran med varor från den egna fabriken och egna inköpskanaler. Det är framför allt matsilver som vi inte får. Köper du bakvägen? Inte matsilver, men klockor som vi är en av Sveriges största klockaffärer. Det är som Certina och leveransvärde och Omega till så allihopa. Och då köper vi de här klockorna bakvägen och tar mycket, mycket lägre priser. Och det är inga problem? Nej, det finns ju alltså en del framåt urmakare till exempel då, som levererar bakvägen. Och även matsilver har vi fått erbjudande om att köpa bakvägen. Men det är bara det att vi tar så små påslag. Så att matsilver är alltså en omöjlighet att köpa bakvägen, för de måste ju få något emellan. Och dessutom så blir det sådana volymer, för fick vi matsilver idag så skulle vi omsätta 10-15 miljoner till och anställa en 2-3 personer till. Direkt. Och märk väl, Mema till exempel, vi har alltså köpt matsilver de här båda i 14 år. Sen sänker vi priserna radikalt. Då får vi inget mer. Och motiveringen? Motiveringen, de gillar inte vår marknadsföring. Men det ska inte de lägga sig. Men chefen för matsilverföretaget Mema anser att hans företag på lång sikt skulle gå omkull om man sålde knivar och gafflar till Hedbergs. Skulle Hedberg sälja till de priser som man säger att man ska sälja till, så gör han förlust på matsilvret. Och vår uppfattning är att han endast vill använda Mema som då känd märkesvara och kvalitetsmatsilver som lockpriser för konsumenten. Och det tycker inte du är hans problem, utan det är ditt problem också? Det är mitt problem också. Hur då? På sikt innebär det då att den normala guldsmedshandeln får svårt att överleva. Vi får kanske en situation där Hedbergs är, om man drar det riktigt drastiskt, den enda återförsäljaren i landet. Konsumenten måste sätta sin buss eller sätta sin bil för att få tag i Memas matsilver. Men skulle verkligen Bengt Hedberg i en liten by utanför Borås ha så stor inverkan på guldsmedshandeln i Sverige? Hedbergs kan ju, det har vi ju sett att han gör. Han annonserar ju hela landet. Han styr alltså prissättningen ganska starkt. Jag tror att Bengt Hedberg är oändligt tacksam för allt det här med att han är leveransvägrad. Okay. Därför det ger möjligheter för honom att odla den här myten. Vilken myt? Jo, att han blir stoppad. Men jag har sett ett brev där Guldfynd hotar bojkotta en leverantör som säljer till Hedberg. Är det sund affärssed? Ja, i så fall är det före min tid som jag har varit vd. Jag har varit vd i ett år. Det här är från april 87. April 87. Det är därför oacceptabelt för oss att våra leverantörer levererar samma produkter till Hedbergs och Guldfynd. Då detta förekommer kommer vi att söka oss nya leverantörer. Med vänlig hälsning, Guldfynd AB. Jag känner till det brevet och jag beklagar det. Det skrevs innan jag blev vd för ett år sedan. Men det är inte som Hedberg säger att det är 10-tal brev som har gått ifrån oss. Och jag har forskat i bakgrunden till just det här brevet. Och det var då att Hedbergs hade extrema lockpriser på produkter som vi då hade tillsammans i sortimentet. Och vi ansåg då att vi kunde helt enkelt inte fortsätta med just de produkterna om den här extrema lockprissättningen
fortsatte. Men som sagt, jag tycker inte att man ska skriva sådana brev. Och det är ju roligt faktiskt, för statens priskartellen har ju kollat priserna. Och sagt att på senare tid har också Hedberg börjat få rätt. Pris- och kartellnämnden SPK har nyligen i en provundersökning kommit fram till att Hedbergs håller betydligt lägre priser än konkurrenterna. Kanske inemot 50%. Även om övriga guldsmedsbranschen underkänner SPK-undersökningen. Men det här har också lett till att näringsfrihetsombudsmannen NO har tagit sig an Hedbergs fall och förbereder åtal i marknadsdomstolen mot två leveransvägrande matsilverföretag. NO tyckte tidigare att Hedbergs marknadsföring var för oseriös och ville därför inte hjälpa honom. Näringsfrihetsombudsmannen, när de har uttalat sig under de här åren, då har de sagt Hedbergs marknadsföring är inte seriös. Punkt. Och det kan inte du hålla med om? Nej, de borde just fortsatt med meningen och sagt på grund av att vi godkänner inte hans prisundersökning. Men han får inte göra någon prisundersökning för det godkänner inte vi. Och vi själva har inte tid. Men nu har du tydligen ännu på din sida. Ja, och det är mycket roligt. Jag måste säga, det är faktiskt verkligen känns mycket, mycket skönt. Men man kan ju ifrågasätta var den fria konkurrensen är någonstans i Sverige. För har man en myndighet som i vårat fall har tagit över 3 år. Så ifrågasätter man. Vilka uppstickare som då har ont om pengar och allting kan överleva så lång tid? För märk väl att du är en uppstickare och din roll det är att röra om i etablissemanget. Och tänk sen 50-talet, då har du haft Ikea, du har haft Kappahl, du har haft Buketten förut. Och nu då vi, och så kanske några till. Varför händer det inte mer inom handelsområdet från fabrik till konsument? Det kostar då 17,4 och 8,7. Och så har du då också den 070 karakter säkert. Vi har gjort det en av Europas största fabriker. De har 300-400 anställda. Säljer vi hela världen precis. Eva Tetzell som är avdelningsdirektör hos Näringsfrihetsombudsmannen. På NO så betraktade ni Bengt Hedberg som icke-seriös från början. Varför det? Ja, det var väl inte egentligen primärt NO som gjorde den här bedömningen av Hedbergs marknadsföring, utan det var Konsumentverket, KO, som under lång tid hade riktat väldigt stark kritik mot Hedbergs marknadsföring och då framförallt de prisjämförelser han gjorde, alltså de här påståenden om att han hade halva priset på de flesta varor. Men av det skälet så vill inte ni heller ta upp frågan om eventuell leveransvägran till Nej, honom. Vi gjorde den bedömningen att det i och för sig var ett starkt konsumentintresse att Hedbergs som lågprisföretag fick tillgång till olika produkter. Men att det också var ett konsumentintresse att konsumenterna inte fick en överdriven föreställning om hur förmånliga priserna var hos den här återförsäljaren. Och vi kände oss mot bakgrund då av den starka kritik som hade riktats mot Hedbergs prisjämförelser från Konsumentverkets sida väldigt tveksamma till om det här var helt seriöst. Och vi sa att vi ville avvakta något och se hur han utformade marknadsföringen i fortsättningen innan vi var beredda att vidta åtgärder mot de här olika leverantörerna. Men sen gjorde priskartellnämnden en undersökning som visar att hans priser är minst 40%, kanske 50% lägre än 31 konkurrenter från hela Sverige. Ja, just det. Det är ju en begränsad provundersökning SPK har gjort. Men vi menar att den inom sin ram utgör en klar indikation på att Hedbergs är ett utpräglat lågprisföretag. Hade det inte varit lämpligt att ni hade väntat med ett omdöme tills ni hade haft torrt på fötterna då? Det är klart man kan säga, men egentligen är det ju ingen större skillnad att vi gjorde det här omdömet då 86 och sen nu får SPK.